skär, inte ett segel. Ta och lägga lite över mot styrbord. Ja. Nej, vi får ta det med tål. Själv om vi var heldiga med ingången på 100 dagar i år, så är det inte säkert att han känner slikt väl kvar dag för dag. Ja, och ropa något upp snabbt. Förtal dig om bruket av biskop Gunerius Bexanti från Smöla. Ja, det var nog så att han ville måla på Storova, men det har varit några dyra affärer för honom. Han måtte nu lägga 2 hästar bara för att få frakta huvudet. Så måtte det ha 16 man till för att få råd på vagnen. Ja, du har nog inte där manskap idag, Bas. Nej, men vi ska inte ha på land. Du vet vad du har i äret att äga stocko. Vad menar du? Ja, men alltså, när han har stocka i brygde så är det 2 ting han må tänka på. Det ena är att passa på att Lina inte basar sig in i någon eller någon. Och det andra är att ösa vatten på äsingen när Lina går ut, så båten inte tar fyr. Ta och håll den på kursen nu! Ja, ja. Brygde! Seglar alltid över ett annat hav.